Ja, Amanda, idag mötte ni ett bra lag. Ja, det gjorde vi. De ligger ju tvåa i vår södra del av Allsvenskan. Så de är jätteduktiga. Så det var, ja, jag tror vi började matchen bra, men ja, vi orkar inte riktigt till slutet. Vi kunde faktiskt fått in några bollar där. Ja, vi hade någon ribba och stolpe och så. Så det var synd. Själv fick du göra ett snyggt mål. Ja, det var enda målet denna säsongen, så det är roligt att göra ett mål i alla fall. Ja, men där tog du ett eget initiativ. Ja, det är inte så ofta jag skjuter de lägena, men idag gjorde jag. Och det fick lite utdelning för det, så det tar jag med mig. Kul, jag hoppas att jag får med på bilden. Ja. Det kan vara roligt att se, det händer inte så. Nej, men idag var du faktiskt jätteduktig. Ja, tack så mycket. Tycker jag, och jag tror att många bedömde det likadant som mig. Ja, men det är roligt, det kändes faktiskt bra idag. Jag brukar gilla att spela mot lite tuffare motstånd. Jag vet inte, den här matchen passar mig bra. Det här var sista hemmamatchen. Ja, det stämmer. Nu har vi Linköping borta sen nästa helg. Det är sista matchen. Men ni är klara för Allsvenskan nästa säsong? Ja, det är vi, så det är skönt. Men vi var ju lite, vi hade ändå som mål nu sista delen av säsongen att vi försöker komma trea i serien. Men nej, det har inte riktigt räckt till. Ja, men ni var och nafsade där i ett tag. Ja, det var vi, men det känns som vi... Många av våra rutinerade spelare är skadade och det är max, tycker jag. Ja, då har man lite otur. Ja, samtidigt tycker jag alla yngre tjejer har en jättebra säsong. De har verkligen växt. Så det känns som vi behöver lite bredare trupp. Ja, i Amanda, förra säsongen så när jag intervjuade dig så sa du att du skulle lägga av. Ja, det... Jag visste inte riktigt hur jag skulle göra. Det är lite svårt att få ihop jobb och innebandy med att jobba helger. Men jag har varit med en del detta året ändå. Och det är ju roligt. Ja, det är nog svårt att släppa, va? Ja, det är det. Så jag hoppas verkligen att jag får se det här på banan nästa säsong. Ja, vi får väl se. Men ja, jag ska fundera på det. Jag tror många vill det. Ja, men det är ju bra. Ja. Jag får önska dig lycka till då sista bortamatchen. Ja, tack så mycket. Tack själv.